Depression är en av våra stora folkhälsosjukdomar idag och drabbar cirka hälften av alla kvinnor och en fjärdedel av alla män. De flesta är eniga om att det ofta handlar om en komplext orsakssamband snarare än en orsak. Man talar om att det kan finnas en genetisk känslighet. Det var min sida som hoppade upp så jag hamnade på fel mening där. Man talar om att det kan finnas en genetisk känslighet och eller en psykologisk yttre press, social yttre press som kan försätta oss i olika psykopatologiska tillstånd. Många gånger har det dock blivit fastställt att människan är ju faktiskt en group being, en social varelse, och känslan av att vilja höra till är mycket central. Idag lever vi våra liv ganska avskilt. Till och med utvecklas det just nu en ungdomskultur där ungdomen har många av sina vänner, kanske alla sina vänner, på nätet. Själv sitter hen ensam på sitt rum uppkopplad. Utmattningstillstånd kallas ibland som en tyst epidemi som sprider sig över västvärlden i stort. Så får det viktiga, intressanta och roliga att verka helt meningslöst. I samband med depression och utmattning så är det många som beskriver just en känsla av meningslösheten. Orken och lusten inför allt har plötsligt tagit slut. Thomas Ljungberg, vår nästa talare, är läkare och docent i farmakologi. Och han har arbetat med forskning på hjärnans funktion både i Sverige och utomlands. Han var även en av våra föreläsare på ADHD-konferensen som vi hade. Då hade en föreläsning senare, men vi var här för två år sedan och hade Ellen Frances här. Och nu när jag alldeles för bara några dagar sedan kollade efter så var en av dina filmer bland de 10 toppnedladdningar på vår hemsida. Den är väldigt populär. Thomas har forskat inom vetenskapliga områden såsom psykofarmakologi, neurofysiologi, etiologi och psykoterapi. Han har skrivit 4 böcker och ett flertal vetenskapliga artiklar i dessa ämnen. Och nu ska vi få lyssna till hans föreläsning med titeln Varför blir den moderna människan så ofta deprimerad? Varmt välkommen. Tackar. Ja, det är kul att vara här. Tackar för att jag har blivit inbjuden. Och jag är som sagt har ju jobbat inom forskning i många år och brukar lägga upp mina föreläsningar så att jag visar bilder på kurvor och vetenskapliga referenser och det ena med det andra. Men jag tänkte faktiskt den här gången ta mig friheten att göra någonting annat. Så jag tänkte för visa en del bilder och en del forskningsresultat. Men jag tänkte ge mig själv friheten på ålderns höst att prata med lite, eller måla med lite vidare penseldrag. Så får vi se hur det landar vad det gäller depression. Och som ni... Den mycket uppmärksamma ser att den här titeln är något annorlunda än den som är i programmet. Så att det jag tänkte prata om, varför är den moderna människan så deprimerad? Jag tänkte lyfta in ett perspektiv som jag faktiskt aldrig riktigt har hört på konferens om depression. Jag vet inte om för att det inte anses viktigt eller vad det beror på, men jag tycker det är jätteviktigt. Och jag vill lyfta den frågan, den dimensionen. Nu törs jag inte säga att det är ett existentiellt perspektiv, för att vi har en filosof med oss som kanske menar att det här inte alls är existentiellt perspektiv. Men i alla fall, någonting som rör lite människans existens mera än noggrann detaljdiagnostik. Och det här symposiet, de här dagarna, det är lite som ett smörgåsbord. Så att det här är så att säga, en rätt på den här smörgåsbordet som ni får ta om ni vill och liksom tänka att det här var ju helt knäppt och så vidare. Men det, i alla fall, det här tycker jag känns för mig viktigt. Jag tycker det här perspektivet behövs läggas in när vi pratar depression. Och även det här blir då ett hopkok. Det är ett väldigt stort ämne. Så jag hoppas att de små nedslag jag gör att det så att säga, blir en story som även för er ger mening. Mitt perspektiv är lite här med att se människan evolutionärt. Och det viktiga är ju det här att många gånger tror vi att vi kan förstå människan genom att förstå hur vi fungerar i dagens samhälle. Och det är en ser jag som en väldigt stor svårighet. För vi är faktiskt inte skapade för att leva på det här sättet. Utan vi är skapade för att leva som jägare-samlare. Under många miljoner år har vi i balans med naturen utvecklat att bli jägare-samlare. Och jägare-samlares liv kan man i sig förstå genom att också se utvecklingsprocessen, evolutionen från enklare varelser upp till människan. Och det här perspektivet jag tycker man behöver ta med. För att säga att depression finns i djurserien som jag ska visa sen. Men frågan är, vad står det för när vi blir deprimerade i det moderna samhället? Tittar man på depression, som Lena sa, så är det oerhört viktigt.
I den här Lundby-studien så är det då varannan kvinna var fjärde man. Djupare depression ungefär en femtedel av alla kvinnor. Och ungefär var tredje kvinna och var femte man drabbas då eller får diagnos för ett ångestsyndrom under livet. Och att både vad det gäller ångest och depression är ju kvinnor överrepresenterade. Men vänder man på och ser då att den fria konsumtionen av alkohol som är ett starkt ångestdämpande medel är ju högre hos män än hos kvinnor. Så man kan ju tänka sig att det balanserar lite den här skillnaden i diagnostik. Sen är frågan vad ångest och depression är. Om det är skilda symptom eller skilda tillstånd. Det här är en bild från ett 60-tal patienter inom öppenvården i Nyköping. Och det är alltså en välden man skattat sig för ångestsyndrom, BAI och depressivitet med MADRAS. Och det är alltså en höggradig korrelation bland upplevd ångest och upplevd depression. Så depression, ångest, stress går väldigt mycket hand i hand. Det här är en intressant bild som jag hittade i en amerikansk lärobok som visar förekomsten av depression från 1905 fram till idag. Som just visar det här att depression har blivit väldigt mycket vanligare i det moderna samhället. Det har blivit vanligare totalt sett och det kryper allt längre ner i åldrarna. Så det är alltså ett vanligt tillstånd som har blivit mycket, mycket vanligare i västvärlden under 1900-talet. Och WHOs beräkningar visar att 2030 så är det mest kostsamma ohälsotillståndet som finns i världen. Och går om annan typ hjärt-kärl- och cancersjukdomar. Det här är en bild från statistik från Socialstyrelsen som visar den totala användningen av antidepressiva läkemedel. Ungefär 12% av individerna i samhället får ett recept utskrivet. Och det har ökat lite sedan 2007. Och som sagt, det finns en överrepresentation för kvinnor. Och tittar man på statistiken för kvinnor så är det ungefär 15-17% av yrkesverksamma kvinnor. Och sen när kvinnorna blir äldre högre i bilden då, så ökar användningen väldigt mycket. Så finns det att säga två pucklar kan man säga. Yrkesverksamma kvinnor och äldre kvinnor. Och det är framförallt en väldigt stark åldringsproblematik i det här. Lägger man då till också att säga toppen här uppe då är alltså ungefär var fjärde, var femte kvinna står på antidepressiva läkemedel när de är äldre än 70-75 år. Och lägger man till då de här två kurvorna som visar lugnande medel och respektive sömnmedel så är det också att det används allt oftare ju äldre vi blir. Och ungefär var tredje kvinna över 75 år använder sömnmedel och var fjärde lugnande ångestdämpande läkemedel. Så det är alltså en väldigt påtaglig både förekomst av depression och användning av lugnande medel, ångestdämpande medel och antidepressiva läkemedel. Och som ni vet, antidepressiva läkemedel används ju både mot depression och mot ångest. Det är ju förstås medel mot båda tillstånden farmakologiskt sett. Den modell som jag lite tänker runt i den här modellen som man kallar för four-hit model. Det vill säga att det finns fyra situationer i livet där man kan tänka sig påfrestningar. Och det ena är det helt enkelt att vi kan födas med riskgener för psykisk sjukdom eller psykisk ohälsa. Vi kan råka ut för situationer under vår uppväxt som kan hjälpa eller skälpa den relativa genetiska sårbarheten vi har. Sen kan det vara utlösande faktorer i vuxenlivet. Man kan råka ut för någonting som gör att man inte förmår hantera den här påfrestningen och kan bli deprimerad till exempel. Och sen allt mer forskning lyfter fram betydelsen av återhämtning. Hur vi så att säga hanterar det när vi väl har fått ett ohälsotillstånd. Så att man får tänka det flödet av påfrestningar som då ingår i det här man kallar för stresssårbarhetsmodellen. Det finns en sårbarhet i form av en genetik som föds med. Och sen finns det stressorer under olika faser i livet som kan påverka utvecklingen. Och vi blir till slut summan då av den här genetiska sårbarheten och de hjälpande eller skälpande situationer vi har råkat ut för under livet. Tittar man då på stressen så finns det olika sätt att definiera det. Det här är några äldre definitioner av personer som la grunden för det här forskningsfältet. Men genomgående för stressbegreppet är att det är någon form av hot. Hot mot välbefinnande eller hot om skada, hot om död. Och det individen gör för att försöka hantera det här är att hitta olika sätt att hantera eller försöka bemästra hotet. Som man då kallar antingen för att bemästra stressen eller för coping. Och i det bästa världen då så lyckas individen som utsätts för ett hot hantera hotet och komma ur hotet. Och då kan man säga att copingen har lyckats.
Och ser man lite förenklat på det här då, så är det att om en individ, en biologisk organism, en djur eller människa, utsätts för en stress, så försöker individen börja hantera det. Och då växer någon form av aktivering hos individen. Till exempel att om man blir jagad så kanske man får ett påslag på sympatiska nervsystemet. Om man lyckas hantera, man springer ifrån den här stressorn eller gömmer sig eller klättrar upp i träd så man kommer undan vildsvinet, då tar ju aktiveringen, avslutas den, så att man har så att säga hanterat, bemästrat hotet. Och det här är ju ingenting farligt. Detta är någonting vi utsätts för dagligen, och det är någonting som vi biologiskt sett är rustade för att hantera. Det är så våra system är uppbyggda. Men om vi är med om en stressor som vi inte kan hantera, vi fastnar någonstans, så vi inte kommer iväg, då kan inte kroppen så att säga gå ner i varv igen, utan den aktiveringen som kroppen har ligger på under lång tid. Och som Holger Ursin, den norska stressforskaren, uttryckte, att det är den här kvarstående långsiktiga aktiveringen som leder till belastningsskador som då gör stresssymptomen. Och det finns ju mångfald litteratur, allt som kan hända när man har en kvarstående aktivering efter en stress man inte kan hantera. Och det här är det gamla psykosomatiken som nu man försöker komma ifrån, men det finns ju en väldig massa kunskap om det här. Tittar man på beteendesidan så finns det mindre forskat, men det finns alltså två generella mönster beskrivet som djur kan hamna i när de utsätts för stress de inte kan bemästra. Och det ena är så att säga, att de låser sitt aktivt försök att fortsätta fly eller kämpa. Så leder till en beteendeaktivitet, beteendehyperaktivitet och en sympatikustimulering. Eller också kan de efter ett tag gå över i ett passivt tillstånd som ibland beskrivs som att de sparar energi. De ger upp, blir apatiska, man skulle kunna kalla det för deprimerade. Och går då ofta med istället ett kortisolpåslag som det aktiva stresshormonet. Och det här kan ibland växla från det ena till det andra, det kan övergå till det ena eller det andra. Men alltså det här passiva mönstret, det depressiva mönstret, någonting som man sett hos många djur. Det är alltså ingenting som är unikt för människan att bli deprimerad, utan det verkar vara mer ett biologiskt mönster som dyker upp när stress inte kan hanteras, så att individen så går under i det här stresspåslaget. Det finns ju väldigt mycket forskning som avgör om hur ska ett hot kunna hanteras. Och jag tänkte bara ta upp två mycket korta exempel på det här. Det ena är det att hotet, eller sagt, kontexten som hotet uppträder i och hur individen kan hantera det. Och det andra är vissa centrala transmitterfunktioner i nervsystemet. För det finns alltså speciella system i hjärnan. På samma sätt som sympatikus och kortisol i periferin är viktiga för stressreaktion, så är vissa signalsubstanssystem i hjärnan viktiga för stressreaktionen. Det här är ett klassiskt försök från början på 70-talet. Försök som inte skulle få göras längre av djuretiska skäl, men som var väldigt intressanta. Tanken är att man har tre grupper av råttor som är i samma miljö. De sitter instängda i en liten bur, de har ett hjul framför som kan snurra på, och de har en lampa som kan tändas framför den här svarta fyrkanten. Djuren längst till höger, som det står kontroll på, är bara instängda, sen händer inget mer med dem. Djuret i buren längst till vänster kan få en signal på att det ska komma en chock. Och när chocken kommer så kan råttan snurra på hjulet för att stänga av chocken. Råttan i mitten får samma chock som den som sitter längst ut till vänster, men behöver inte få en signal, och det händer inget om den råttan snurrar på hjulet. Och så har man mätt hur stressade de här djuren blir. Och det visar sig att bilden längst till vänster, som det står no chocks här, det är djuren som bara sitter instängda i lådan. Det är en viss stressnivå, men inte speciellt mycket. Den högsta stressnivån, de som sitter längst till höger, är de som får chocken men som inte får någon signal och inte kan påverka det. Om råttorna sitter och får samma chock, men det tänds en lampa innan chocken kommer, och de kan stänga av chocken och snurra på hjulet, de får viss stressökning men inte speciellt mycket. Så att det här klassiska försöket har ju lett till de här slutsatserna att det ska föreligga ett hot eller en stress som så att säga sätter individen och får en alarmberedskap. Men finns det en förutsägelsebarhet i hur det här hotet kommer att uppträda? Kan man på något sätt kontrollera hotet, och får man feedback på att man har gjort och lyckats med det? Då är stressen har väldigt mycket mindre effekt. Och det här är någonting som går igen väldigt mycket inom stressforskningen.
kunna förutsäga det man gör i relation till stressen. Man kan kontrollera det som är stressen och man får feedback. Då kan man hantera stressen. När det här brister så mår man väldigt mycket sämre av den stress man utsätts för. De här systemen i hjärnan som jag tänkte mycket kort nämna, det är de system som går igen i psykofarmakologin. Serotonin, noradrenalin och dopamin. Och serotonin och noradrenalin är ju system som ökar vaksamhet och beredskap mot att hantera stimuli, försätta individen i larmberedskap. Och dopamin är ett system som hjälper individen att agera för att hantera och hantera ett hot i det här fallet. De här tre systemen aktiveras vid ett hot. Om individen bemästrar hotet går aktiveringen ner. Men det som händer om individen utsätts för ett hot som individen inte kan bemästra, så leder det till en uttröttning i systemen. Och när systemen uttröttnas, då minskar individens förmåga att hantera stress påtagligt. Och det är det då som man tror är mekanismen, att när man går in och stöttar med antidepressiva läkemedel så hjälper man alltså systemen att fungera lite bättre för att hjälpa individen att kunna hantera den stressande situationen. Så det alltså underlättar copingen för individerna genom att underlätta funktionen i de här systemen. Det man har visat är alltså att depressivitet är mönster som går igen. Och lite som Jan var inne på innan, att det är det här med när hoppet släcks, när det inte finns en utväg. Det är då djuren glider in i de här depressiva tillstånden. Men behandlas djuren i de här situationerna med antidepressiva läkemedel, så kommer de igång i sin aktivitet. Och behandlas de innan de utsätts för stressen, så klarar de sig lite bättre. Det finns en väldigt tung dokumentation runt det. Aporna till vänster är ju sådana som har separerats från sina mödrar. Och separation under uppväxten för sociala djur är oerhört stressande. Bilden till höger är vildfångade primater som blir deprimerade när de sätts i fångenskap. Och i princip alla schimpanshannar som fångas vuxna dör i depression. För deras livsmöjligheter är ju förbi när de blir tillfångatagna. Så att det finns alltså stressorer, vi har hot. Vi kan hantera, det finns system i hjärnan som hjälper oss hantera det. Vi hanterar det bättre när vi kan förutsäga hoten, kontrollera hoten, om vi får feedback. Kan vi inte göra det, så är det risk att systemen så att säga tröttas ut och vi glider in i det här apatitillståndet när möjligheterna är uttömda. Vi ser ingen hopp längre. Vi liksom andra djurarter. Men för att fördjupa det här lite tänkte jag titta lite då på människan och människans evolution. Som jag sa ju tidigare, att människans ursprungliga livsstil är jägare samlare, och man kanske behöver titta tillbaka på hur de levde för att få idéer om hur vi har det i vårt moderna samhälle. Och mycket, mycket kort, så de första primaterna började uppträda för 60-65 miljoner år sedan. Och som den här bilden längst till vänster visar. Olika grenar har ju gått från det evolutionära trädet. Någonstans 6-7 miljoner år grenade sig schimpanserna från den linje som kom att bli människor. Så att vi har alltså en relativt sen grening från andra schimpanser och delar väldigt mycket med schimpanser och gorillor som är våra närmaste släktingar i naturen. Har en genetisk uppsättning som är över 98,5% gemensam med dem. Sen de sista 5-6 miljonerna år så gick ju människans förfäder sin egen väg beroende på väldigt speciella klimatförändringar och naturförändringar i Afrika. Först uppkom tvåbensgången, så att det var i princip en varelse med en aphjärna men som gick på två ben. Sen började de evolutionära kraven vara sådana att även intelligens och redskapsanvändning premierades. Så att den här tvåbensgående apan var en intelligent tvåbensgående apa och kunde börja göra redskap av olika slag. Och sen satte utvecklingen igång väldigt snabbt. Och som en del av det här så började människan leva av kött i högre grad och så småningom också började jaga i högre grad. Så att det som växte fram av de här 5-6 miljonerna år är det som man kallar för jägare-samlare-samhället. Där människorna har en livsföring som baseras å ena sidan på jakt, som framförallt var männen som skötte, som bilden längst ner till vänster visar. Och man insamlar också växtdelar, allt man kunde hitta från växtriket. Och även sånt från djurriket som var stationärt, som musslor och krabbor och honung som man kunde plocka, som oftast var kvinnorna som gjorde. Det var små, tätt sammanslutna grupper, nära släktingar. Det var flera generationer, oftast tre generationer som levde tillsammans, ibland fyra generationer. Och det här släktskapet var ungefär på kusinnivå, syskon eller kusinnivå.
Man kan tänka sig en grupp med sina närmaste släktingar som man lever tillsammans med hela livet. Och det som är rätt självklart i det här är att jägare samlare, de levde i balans med sin miljö. Att de biologiska förutsättningar som jägare samlare har ställde väldigt väl överens med den miljö de levde i. Så att den kultur som skapades i jägare samlare samhället, där kom människans förutsättningar i väldigt hög grad uttryck. Man levde på ett sätt som man var skapad för. Man levde i balans med sin natur på ett väldigt långsiktigt, hållbart sätt. Men det som sen hände väldigt snabbt var det här att på grund av väldigt stora förändringar för 10-12 tusen år sedan så kom människor i vissa delar av världen att lämna det här sättet att leva. Började med åkerbruk och boskapshållning så att det blev bofasta samhällen. Bondesamhället växte fram och sen kom industrialisering de senaste hundratalen år. Och vi har nu gått in i det här moderna, digitaliserade, högteknologiska samhället. Så att idag lever vi alltså i ett samhälle som till stor del dikteras av teknik, politik, sociologi och inte förutsättningar som naturen ger. Det är alltså en väldigt snabb, i evolutionärt perspektiv, en oerhört snabb process. 5, 6, 7, 8 tusen år jämfört med våra 5, 6 miljoner års anpassning som jägare samlar. Så att vi föds alltså i princip idag som jägare samlar in i den här högteknologiska världen. Och hur går då det? Det här är en annan bild man kan hitta på nätet. I vissa fall vet man att det går inte alls bra. Fetmaepidemin är en realitet. I många delar av världen är ju människor med övervikt har ju blivit väldigt mycket vanligare. Och den formen av övervikt är vi inte alls skapade för. Och en viktig del att det har blivit på det sättet är att vi lever på ett sätt som vi inte är skapade för. Vi äter mat som vi inte är skapade för, som socker, spannmål till exempel. Vi rör oss mycket mindre idag än vad vi har gjort under många miljoner år. Vi har en stress på ett helt nytt sätt. Vi röker. Och det här tar våra kroppar stryk av. Så att en stor del av sjukdomar idag, somatiska sjukdomar, är ju orsakade av att vi lever på ett sätt som vi inte är skapta för. Och det här är man medveten om. Men nästa steg är hur påverkar det här vårt psyke? Liksom, om kroppen tar sådana här mycket stryk, hur tar då vårt psyke stryk av detta? Det jag tänkte göra är att man kan ta en massa exempel på det här. Så att säga, jämföra jägare samlare med moderna världen och se hur har vi formats, hur tänker vi idag? Hur kan man tänka sig att jägare samlare tänkte? Men jag tänkte ta bara några exempel för att illustrera det här så kan man utveckla din diskussion man är intresserad av. Det första exemplet rör det här med att ta hand om sin avkomma. Man kan ju tänka sig att det finns en väldig flexibilitet man ska ta hand om sin avkomma, framförallt hos oss människor. Men tittar man biologiskt, tittar man det här evolutionära perspektivet, så finns det i princip tre huvudtyper som däggdjur har utvecklats genom evolution och ta hand om sina ungar. Dels de här djuren som föder många ungar, omogna ungar, korta graviditetstider, lägger sitt bo och så kommer föräldrarna dit då och då. Mamman kommer dit då och då och ger ungen di. Det finns en annan grupp av djur här i mitten som föder få ungar, långa graviditetslängder, väldigt mogna ungar som kan resa sig direkt efter födelsen. De ser, de kan springa med föräldern och följer med mamman och diamamman. Och så finns det primaterna som är någon mellanting, omogna ungar men som inte lämnas själva utan som bärs av föräldrarna. För primaterna är anpassade ursprungligt till att vara trädlevande och där bär man då med sig ungarna så att de kan, när aporna flyr kommer ungarna med. Och det gör att ungar med respektive strategi har ju väldigt speciella anpassningar för att till den här strategierna. Till exempel som de här djuren i mitten, de prekociella, där måste ju ungen lära sig vem är mamman. Och mamman måste lära sig vem är min unge om man lever i en flock. Och där har man en väldigt stark inlärningsmekanism mellan hona och unge som man kallar för prägling. Så att ungen vet att det här är min mamma och mamman vet att det här är min unge. Primaterna på samma sätt, där måste ju ungen födas med mekanismer så att jag måste bli omhändertagen på det här sättet. Jag måste kunna hålla om någon, jag måste ty mig till någon. Och föräldern måste ju veta att det här är min unge, den ska ta med mig när jag behöver springa om jag blir attackerad av ett rovdjur till exempel. Så även hos primaterna finns det väldigt speciella mekanismer, inlärningsmekanismer mellan föräldrar och ungar. Som då är en variant av prägling men som man har valt att kalla för anknytning hos primaterna istället. Sen när ungarna blir större, primatungarna, då blir de mer självständiga. Det nära omhändertaget via kroppskontakt och digivning släpps och ungarna börjar klara sig mer.
som de vuxna äter annan mat och så vidare. Det som är intressant är att de här olika strategierna, förutom beteendeanpassningar, så finns det rätt mycket fysiologiska anpassningar som skiljer sig. Så tillvida att djur som ungar som lämnas ensamma, som harar till exempel, de föräldrarna och mammorna har väldigt högkoncentrerad mjölk, mycket fett och proteiner. Så när mamman kommer till boet så kan ungen på kort tid suga i sig mjölken som den behöver. Och sen sticker mamman igen. Och de matar kanske sina ungar 1-2 gånger per dag. Primaterna däremot som bär ungarna har en helt annan mjölk. Väldigt utspädd, mycket hög koncentration mjölksocker. Och låg koncentration av fett och proteiner. Och de här ungarna, i och med att de hänger hos mamman, så kan de då dia flera gånger per timme. Kon till exempel är någonstans mitt emellan, för där springer ungen med mamman och kan då dia lite då och då. Det sker ungefär 5-6-7 gånger per dygn. Och det här har man då lärt sig inom djurparker, att har man en kaninunge, då finns det ingen idé att hålla på och mata den ungen flera gånger per timme. Men då ska man gå in en gång per dygn med en väldigt gräddfet mjölk. Då mår den bra. Har man en apunge, då ska man ha bära den och ha nappflaskan och mata den flera gånger per timme för att den ska må bra. Så att det är väldigt viktigt, inte bara att man ger däggdjurs unga mjölk, utan också vilken mjölk och hur man ger dem mjölk. Och här kan man då mäta människans mjölk och se. Sett som ett däggdjur, men jag tänker att jag kommer utifrån rymden och har ett litet barn som jag ska ta hand om. Då kan man gå in i en sån här tabell och se. Och då ser man väldigt snabbt att människans mjölk ligger ut i högerkanten. Lite men ofta. Det är vad vi är skapade för att ta hand om våra barn. Och småbarn som fortfarande ammar. Så sammanfattningsvis visar det här att vi tillhör en grupp djur med en biologisk anpassning att ha en väldigt tajt anknytning eller prägling till mellan föräldrar och barn. Anknytning då mellan barnet till förälder. Så att barnet föds med en mekanism att ty sig till och lära sig ett fåtal nyckelvårdgivare som är dess allt som de är beroende av. Och i det här ingår att bli buren, ha nära kroppskontakt och sen successivt under många år hos de större primaterna successivt klara sig själv. Digivningen är kategorin lite men ofta som mjölken visar. Och ungarna lämnar sig i princip aldrig ensamma, alltid vuxna i närheten som passar dem och bär dem och tar hand om dem. Och sen sker en långsam, mångårig utslussning från det här nära, tajta omhändertagandet till att klara sig själva. Och det här är någonting som man finner generellt hos jägare och samlare. De lever på detta sätt. Barn har en given plats. Barn är med. Ibland är det kvinnor, ibland är det männen, ibland är det en morbror, ibland är det en farmor, ibland är det en farbror, ibland är det en stora syster. Men det finns alltid någon omkring dem. Väldigt tajt. En handfull individer som hjälper barnet. Det här är en bild som visar bara ett exempel, en genomgång av amning. Vi kan inte titta så mycket, men i medeltal står det där nere. 4 tillfällen per timme ammar de här barnen hos sanjägare i Kalahariöknen. Vilket stämmer rätt väl med förutsättningarna, eller förutsägelserna. Det är samma som schimpanser och gorilla. Lite men ofta. Den här bilden visar då, ser man om olika utvecklade primater, hur länge de tar hand om sina ungar tills de avvänder dem längst ut till höger. Så stämmer även det här överens med jägare och samlare. De barna lever av bara bröstmjölk i den här tajta kontakten ungefär ett halvår. Och sen sker en successiv avvänjning upp till någonstans de är 2-3 år gamla. Vilket är samma sak som de mer utvecklade primaterna är också, som orangutang, schimpans och gorilla. Så det finns inget som säger att människan som art har gått ifrån det här, utan vi bär med oss det här i biologin som en förutsättning. Och det här är ju möjligt i och med att den relationen till sitt barn är ju möjligt hos jägare och samlare. Man lever på ett sådant sätt att barnen får plats där. Kvinnorna bär dem när de är ute och samlar sin föda. De har barnen med sig, som bilden uppe till vänster visar, när de tillagar födan. Ser man i vårt samhälle så är traditionen här att man tidigt ska gå in och separera föräldrar och barn. Spjälsängen ingår ju nästan som en standard i det moderna livet. Många barnavårdscentraler rekommenderar att man tidigt ska låta barnet sova i egen säng så att det inte ska störa föräldrarnas sömn. Vi har haft en tradition med att man ska amma efter klocka, som i sin tur går tillbaka till en tysk röntgenläkare, så vitt jag förstod, som på 30-talet visade att det kunde ta 3-3,5 timmar att tömma magsäcken efter ett målvälling. Och då menade han att då, därför ska vi ge barnen var fjärde timme.
Och det här är någonting som inte finns så att säga, något sånt här tvärvetenskapligt jämförande biologiskt stöd. Det här är en socialt påfund att så här ska vi ta hand om våra barn. Och går man igenom dagens samhälle så finns alltså en väldigt massa faktorer som avviker från förväntningarna. Vi har helt avvikande anknytningsmönster. Man läser nu om att vi kan komma till det, men det här med dagisgrupper till exempel. Inte att det är fel på dagis i sig, men de borde ju organiseras efter mänskliga förutsättningar. Vi har ett förändrat amningsmönster. Treårig amning som man nästan ser som konstig som kvinna om man ammar treårigt barn i Sverige. Och från Socialstyrelsen, jag pratade om Socialstyrelsen tidigare, där är ju rekommendationen att man ska stämma av amning mot föräldraledigheten. Så att amningen ska avslutas när man går tillbaka till yrkeslivet. Det finns en väldigt viktig del som gäller det här med rationalitet. Jägare samla är ju inte rationella. Deras kognition är ju helt annorlunda än vår kognition. Och det här är en enorm förändring som jag inte tänkte gå in på närmare, men det är väldigt viktigt. De har till exempel ingen tidsplanering som vi har, inga klockor. Man behöver inte gå på banken vissa tider, utan de lever efter intuition i princip. Infall, intuition, spontanitet. Helt annan grund för vardagslivet som vi har tappat. Det här med tid tillsammans, där var en studie från Stockholm när man tittade på föräldrar där båda jobbar och hade två barn, tror jag, som hade 7 minuters kvalitetstid per barn och dag. Jämför man då med den här icke-kvalitetstiden när barn hänger på sina föräldrar hos jägare samlare, så är det en enorm skillnad. Hur tar små barn det här med att inte få ha föräldern nära sig som man föds med förväntan att få? Och det här med splittrade närgrupper. Det är ju få förunnat att idag få växa upp med farmor och mormor och storebror eller morbror i samma hushåll som kan bära barnet när det är trött eller som kan avlasta när man själv behöver göra någonting. Utan ensamstående föräldraskap är ju allt mer vanligt och anses som ingenting konstigt. Tittar man runt där med anknytning så nätverket runt uppväxande barnet. Det finns alltså man har en familj runt barnet, släktingar runt familjen, vuxna närvarande, få beständiga relationer med en handfull vårdnadsgivare som tar hand om barnet, som barnet lär känna från sina första dagar nästan. Dagens samhälle så är man på grund av arbetsmarknadens skäl kanske man måste flytta, jobba någon annanstans. Man har inte farmor och farfar eller pappa och mamma i närheten. Vuxna kommer och går. Många instabila anknytningar. En studie visar att ett uppväxande barn också i Stockholm hade nästan 400 personer hade träffat under sin uppväxt. Och barnet har inte i biologi någon möjlighet att knyta an till så många. Att knyta an är en kärleksrelation. Man knyter an och så splittras det. Man knyter an och så splittras det. Så risken här är ju att man sätter det biologiska systemet ur spel. Det blir ingen idé att knyta an, för jag kommer ändå tappa personen. Det finns då en väldigt massa utsatta apor för samma typ av förändringar. Man isolerar dem till exempel. Och det leder till oerhörda konsekvenser från uppväxande apen. Det var ju makarna Harlow som började med det här på 50-talet. Som sen andra har fortsatt. Och förutom då att uppvisa såna här depressiva reaktioner som var väldigt allvarliga. Apungarna dog i det här om man inte hjälpte dem mer än. Så de som man fick att överleva fick ju livslånga konsekvenser av såna här separationer. Det är bland den starkaste stress man kan utsätta en individ för är separationer från anknytningsobjektet. Och det kunde räcka med så korta separationer som 15 minuter där individen inte hade kontroll eller förutsägelsebarhet. Några sådana korta 15 minuters separationer kunde ge livslång påverkan på socialiseringsförmågan senare i livet. Och det vet man. Det var oerhört intressant. Jag har ju en bakgrund som jag har ju forskat med primater. En av de få som har jobbat med det i Sverige på sin tid. Så att jag var Jordbruksverkets representant vid ett arbete i Bryssel på EU-nivå när man tog fram riktlinjer för hur vi ska sköta apuppfödning i EU för att de inte ska få beteendestörningar. Och då var det alltså bannlyst att separera. Det var bannlyst att hålla dem ensamma och liknande. Och det var bannlyst att ha apungar som suger på objekt och liknande. Det gjorde jag parallellt med att jag jobbade inom barnpsykiatrin. Jag träffade barn, föräldrar med spädbarnsproblem. Och de skrek, de sög på nappar, hade snuttefiltar. Det är normala spädbarnsbeteenden. Och det här var oerhört intressant. Två verkligheter, två helt olika synsätt. För mig som primatbiolog, det här som barnen uppvisar är tecken på individer som inte mår bra. Det är alltså stressade barn med beteendestörningar.
Detta lämnar vi därhän i vårt samhälle. Och det som är frågan idag, det är om det är barn eller karriär. Det går knappt att kombinera bra omhändertagande av barn och arbeta i yrkeslivet. Medan stämt hos jägare samlar var en självklarhet. Yrkesverksamhet var utformat så att man kunde ta hand om barnen tillsammans med det. Och det här är ett dilemma. Hur ska vi hantera? Vi skapar ett samhälle där man inte kan ta hand om barn och inte ge barn det de behöver. Ett sånt dilemma. Vi har en ekonomi i samhället som gör gällande att mänskliga relationer är för dyra. Allt vi kan i mänskligt relaterande ska vi ersätta med teknik och robotar. Allt vad som heter personlig service ska man försöka avveckla. Man ska betala räkningar själv på nätet. Ringer man till någon myndighet eller liknande så är det ingen telefonist längre som frågar vad man vill. Man får i bästa fall knappa sig fram och i värsta fall prata med en dator. Säg vad det är ändå. Förstår inte och så vidare. Man självskannar i butiker. I somras när vi ut och körde bil med barnen så stannar vi på en sån här hamburgerrestaurang. Man går fram, man tittar på en pekskärm, beställer vad man ska ha. Man betalar med sitt kontokort och så går man fram till en lucka. Efter 5 minuter kommer ut en påse i den där luckan. Så man köper alltihopa utan att huvudet att träffa en människa. Ingen relation. Och det som går att ersätta med robotar ersätts. Och lite grädde på mosen tycker jag den här nya roboten som har kommit som ska lära barn sociala relationer. Man klipper utveckling sociala relationer, man separerar föräldrar och barn. Och sen när de då får problem så ska man intressera dem att lära sig att umgås med robotar. Så hur ska man hantera det här? Om det nu är samhället där vi är för dyra för att få plats. Det här i sin tur speglar då ensamhet. 17% av män och 11% av kvinnor har ingen nära vän enligt statistik som SCB nyligen presenterade. En fjärdedel ungefär av män och kvinnor bor ensamma. Och det här är till viss del en åldersproblematik. Så att alltså över hälften av äldre kvinnor bor ensamma. Och ensamhet vet man ju är en oerhörd riskfaktor för både somatisk sjukdom och psykisk sjukdom. Och det skulle vara intressant att relatera den här ökningen av ensamhet hos äldre, framförallt äldre kvinnor, och se hur förskrivning av ångestdämpande och antidepressiva läkemedel följer den förändringen. Och jag kan ge mig på att en stor del av den här ökningen är ensamheten. Så frågan är, ska vi behandla ensamhet med psykofarmaka? Hos jägare samlare, där finns ju ingen ensamhet. Man är alltid tillsammans i gruppen. Man har alltid någon omkring sig. Så småningom sitter man i gruppen och somnar in och så blir man begravd. Men liksom man är alltid där. Sen det här. Vad så att säga, vilken framtid har vi? Från början var det USA, Ryssland och Kina som har kärnvapen. Sen kom Indien och Pakistan. Nu är det Nordkorea och kanske Iran på väg. Israel har. Och Iran har inte utvecklat kärnvapen för att försvara sig. Utan de har ju agendat att förgöra en annan stat. Ryssland har nyligen satt upp atombombsrobotar i Kaliningrad som täcker större delen av Västeuropa. Nu har jag inte läst de senaste nyheterna, men Trump har ju gått ut och sagt att snart smäller det när han attackerar Syrien. Jag vet inte om det har gjort det än. Man hade inte gjort det i morse i alla fall. Men liksom, en enda atombomb leder till enorma konsekvenser. Hur ska vi hantera det här? Detta är en realitet. Har vi något liv imorgon? Efter Trump har slagit ner i Syrien och ryssarna hämnas. Vi läser dagligen om den här globala miljöförstöringen. Plast i världshaven som samlar sig på stränderna. Luftföroreningar. Den här albatrossen som har ätit allehanda plastföremål som flyter i vattnet. Skogsskövling. Den största artdöden sen den här himlakroppen slog ner och dödade dinosaurierna är på väg att ske nu genom människans skövling av naturen. Så det som jag vill lyfta fram här är liksom att förutom allt det man pratar om relationer och liksom det här vardagen så står vi alltså inför stora som jag vill kalla existentiella frågor. Jag vet inte om du håller med att det är existentiella frågor, men alltså hur har vi format vårt samhälle? Vi kan inte längre förena de händertagande med våra små barn, framtida generationer, med ett yrkesliv. Hur ska jag kunna lösa det? Det är en hot för mig.
hur ska jag kunna hantera det? Nu är jag förälder och har varit förälder, liksom de barnen nu är uppväxta, men det är ju en kamp mellan mig och samhället. För att jag får inte vara hemma på det sätt som jag vill. Jag kan inte ta hand om mina barn. När mitt första barn föddes och jag önskade att få barnet hos oss istället för att lägga sig i sina plastbalja. Det första man gjorde var att hämta psykkonsulten. Så att det är en kamp mot samhället. Hur kan jag kontrollera det här? Vi lever i samhället med mänskliga relationer. Man ska satsa på att vara människa, vi ska umgås, vara empatiska. Men samhällets signal är att det är för dyrt. Vi ska ersätta det med robotar. Och vi har inte en uppväxtmiljö som stöttar barn att bli empatiska, relaterande människor. Vi premierar ensamhet i samhället. Och sen lever vi under det här hotet med krig och terror. Och som sagt, de här biologiska basmekanismerna, kontrollerbarhet, förutsägbarhet, feedback. Hur kan jag kontrollera Trump? Jag kan rösta vart fjärde år i Sverige, men demokrati som är ett perspektiv av biologi är så långsiktigt så att det har liksom ingen effekt. Sen när jag träffar både patienter och ungdomar så får man ofta höra sånt här. Den äldre kvinnan som var deprimerad. Varför ska jag bli frisk? Eller vad har jag blivit frisk till när världen ser ut som den gör? Jag är så ensam. När jag blir utskriven kommer jag sitta själv i min lägenhet. Då kan man tycka att det kanske tolkas som depressiva tankar. Men i min värld det är inte depressiva tankar. Det här är en realitet. Och det här med ungdomen, så vad ska jag bli ihop med någon för? Det är än mindre gifta med någon. Det kommer ändå ta slut. Inga relationer finns längre. Och en person ute, jag kan inte tänka mig att föda barn och utsätta för allt lidande som finns i vårt samhälle. Det här måste ju fånga folk. Tacka fanken. Lever man i ett värld där man inte ser en framtid? Där man tycker att allt är meningslöst? Man bara väntar på när bomben ska komma. Det är oerhört depressivogent, sett i mitt perspektiv. Så det som har hänt är att vi lever inte längre i en balans med vår miljö. Vi har skapat ett samhälle som där ekonomi, politik, religion, teknologi styr vad vi ska göra på ett sätt som vi mår dåligt av. Och då är frågan, ska vi då så att säga, acceptera det och kalla det för sjukdomar och behandla det? Och då är mitt perspektiv lite ointressant om man behandlar med psykoterapi eller medicin. Utan det som behövs är att väcka våra tankar om hur borde vi ha det istället. Hur ska jag kunna frigöra min potential i ett samhälle som inte tillåter mig det? Och jag tror att det här är kärnan. Hur ska man hitta tillbaka till sina egna rötter i ett samhälle som inte längre tillåter oss känna våra rötter? Och som sagt, sista, om det är någon som är intresserad av att fördjupa sig i det här synsättet så har jag skrivit några böcker en gång i tiden som man kan läsa om det här. Och jag tror alltså att det finns, man kan komma väldigt långt, men som vi har hört under diskussionen här så kan det, kommer inte komma uppifrån. Den enskilda individen på golvet måste ta beslut själv och kräva en förändring, kräva någonting annat för att kunna ändra det här. Vi är fast i ett system som styrs av andra krafter. De här krafterna, ekonomi, religion, teknologi och så vidare, politik. Ja, det var vad jag, ett perspektiv jag tänkte utmåla. Som... Oj, Thomas. Vilken framställning. Du sa till mig att det skulle bli på ett annat sätt. Det blev verkligen på ett annat sätt. Den var helt fantastisk. Och Jan, jag kommer aldrig mer säga det existentiella perspektivet. Jag har lärt mig min läxa med två så här olika framställningar av det existentiella. Det existentiella, kan man säga så? Ja. Stort varmt tack.